Jag heter, för er som inte kommer ihåg det eller som inte känner till mig, Kristina Alexandersson och har den förnäma titeln att vara chef för internet i skolan. Hej, mitt namn är Kristina Alexandersson och jag är chef för internet i skolan på .se. Vi på .se har som huvuduppgift att sköta den svenska toppdomänen .se och domänen .nu så att du kan hitta till internetadresser som slutar på .se eller på .nu. Vid sidan av det gör vi också en rad internetutvecklingsprojekt, bland annat ett för skolan som heter Webbstjärnan. Webbstjärnan är en skoltävling för elever som tillsammans med sina lärare publicerar skolarbete på webben. En av de många frågor som lärare måste ta ställning till inför ett arbete med att publicera skolarbete på webben är hur man ska arbeta med integritetsfrågor på nätet. Den här filmen vill ge en kort introduktion till integritet på nätet. En enkel förklaring av integritet är att det handlar om att kunna hantera och skydda oss för att slippa obehagliga eller generande följder av vårt beteende eller av våra åsikter eller vår personlighet. Vi använder vår integritet för att hantera olika relationer med olika människor. Om jag berättar i förtroende för min bästis David, vem jag är kär i, och han sen berättar det för hela klassen, så kommer jag med största säkerhet vara mer försiktig med att dela nya hemligheter med David. Integritet handlar om att kunna ha hemligheter och det handlar om vår vilja att kunna styra vem som vet vad om oss. Vi lär oss att hantera integriteten genom erfarenheter. På internet och på många internettjänster på nätet, de är uppbyggda på samma sätt och liknar livet utanför nätet. Vi kan för det mesta styra vilken information vi vill dela med bara våra vänner eller bara de som har ett gemensamt intresse eller med alla. Men vi har svårare att få syn på eller kontrollera hur våra hemligheter sprids och används. Saker som vi upplever som personliga eller saker som vi bara vill dela med några få kan lätt spridas och bli offentliga. Ett enkelt förhållningssätt blir att mycket av den information som vi delar på nätet, den delar vi med alla. Men det är ju inte alltid sant. För om allt var tillgängligt för alla så skulle inte jag kunna använda internetbanken eller betala med mitt betalkort på nätet. Det finns också tjänster som gör att du vill använda, låter dem använda och dela vidare din privata information med andra tjänster. Vi behöver tänka på att internettjänster inte glömmer bort den information som vi har delat. De är inte som människor. Många internettjänster använder vår personliga, privata, semiprivata, offentliga information för att göra riktade annonser mot oss. Utifrån min data, min information, mina bilder, det är ju sig inget problem, för det vet vi oftast om, eller? Jag får ofta annonser på Facebook om att jag kan hitta den rätta livskamraten i mitt liv. Länge undrar jag varför Facebook trodde att jag sökte en ny livskamrat. Var det på grund av min ålder och många i min ålder skiljer sig? Eller berodde det på vad jag skrev? Eller vad berodde det på? Efter ett tag insåg jag att det troligen berodde på att jag inte hade angett om jag är i en relation eller inte. Annonserna som finns på Facebook handlar alltså om den information som jag har valt att dela. Om min privata information används för att rikta annonser mot min målgrupp. Kvinnor i medelåldern utan stadig relation. Hur ska jag förhålla mig till det? Jag är ju redan gift. När det sedan kommer till vilken information vi delar med vilka i vardagslivet, så lär vi oss av erfarenheten genom att vi märker att mamma håller det vi berättat om oss emot oss. Och då slutar vi berätta hemligheter för henne. Men digitalt är det mycket svårare att få syn på hur våra personliga uppgifter används och vilka uppgifter som används om dig i vilka sammanhang. Och det gör att vi behöver fundera kring frågor som vilken personlig information som vi vill dela, vilken information vi behöver dela för att kunna använda de digitala tjänster som vi vill använda och varför. Och vi behöver fundera på hur det vi delar kommer att användas för respektive emot oss. I ett arbete med att skapa skolarbete på webben kan det vara bra att fundera på hur vi ska hantera vår och våra elevers integritet. Hur och om vi kan ha kontroll och makt över vilken information vi vill dela med vilka och hur. Frågan om vilka verktyg ni använder, vilken information du och dina elever behöver lämna ifrån er samt hur den kommer att användas, det är frågor som ni behöver fundera kring. Vi på Webbstjärnan, vi hjälper er gärna
om du har frågor, funderingar eller skulle vilja veta mer. Vi finns på www.webbstjärnan.se. Hopp. Inför den här dagen så tog vi fram den här filmen. Och det var väl typ det jag ville säga. Och det är också... Det är också det som jag ska försöka att problematisera ytterligare. För det är ändå det som är det stora nöjet i det arbete som jag har. När min son, mellanson, var 8 år så kom jag till skolan för att hämta honom. Klockan var väl ungefär vid 4 på eftermiddagen, 4:30 kanske. Jag kommer oftast för sent. Och så frågar jag honom, du Aron, han heter Aron, hur har det varit idag? Och så står han där med sina kläder och så tittar han in och så säger han så här, ja men det har väl varit bra, säger han så här. Och så säger jag så här, men hur har det varit i skolan idag? Ja men jag vill inte berätta, säger han då. Och så säger jag så här, men du måste berätta, jag ser ju att det inte har varit bra. Jag lovar, jag ska inte bli arg. Jag lovar, jag blir inte arg. Snälla, berätta vad som har hänt. Så vrider han på sig så här och så säger han så här, ja men du vet, vi har en ny fröken vet du, det vet du ju redan. Och idag så fick vi en lapp i skolan. Och vi skulle fylla i den. Jag menar, första man skulle fylla i, det var vad jag hette. Jag menar, hon har ju en klasslista. Och sen ville hon veta var jag bodde någonstans. Det står ju också på klasslistan. Jag menar. Och så vill hon veta vad min familj heter. Och det tycker jag faktiskt inte hon har med att göra. Jag menar, varför ska hon veta vad mina brorsor heter? Och för behöver hon veta vad ni heter? Det vet hon väl redan. Det står ju någonstans i någon klasslista. Ni har ju redan lämnat in den informationen. Jag behöver inte berätta det. Och sen vill hon också veta ifall jag hade något gosedjur eller inte. Och så vill hon veta vad jag har för fritidsintressen. Och inte bara nog med det. Utan vi skulle berätta det för hela klassen. Det är ju faktiskt privat. Och jag bara, jaha, säger jag till honom. Men Aron, det där är ju ett bevis på att du har jättemycket integritet, säger jag. Han bara, vad är det, säger han. Vad säger vad då? Ja, säger han så här. Och nu måste jag göra den där lappen hemma. Som läxa. Så nu ska jag... Han har fått den här lappen med sig hem. Och säger så här. Men vad bra, säger jag. Då gör vi den hemma. Tillsammans. Det som du inte vill berätta för henne. Det kan ju du skriva. Det har ju du inte med att göra. Så när vi kommer hem så är han ganska godmodig. Han sätter sig där med den där lappen och så visar han mig så här. För han har ju förstått att jag blev inte arg. Det fanns någon sorts ord som förklarade vad det var för någonting han pratade om. Att hans känsla av att det här var personligt. Det hade inte hon med att göra. Det fanns ett ord som hette integritet. Och jag var ganska stolt över att han hade sagt nej. Så han är liksom lite råg i ryggen. Sen sitter där hemma och så fyller han i och så säger han så här, hon vill veta vad jag har för fritidsintressen mamma, men det tycker inte jag hon har att göra med. Skriv det då, säger jag. Och så vill hon veta, vill jag ha något gosedjur? Det har jag berättat för min kompis, min bästa kompis. Jag tänker inte berätta det för någon annan, säger han. För det har inte hon med att göra. Skriver du det, säger jag. Och så lämnar vi in det till fröken. Så är det bara. Hon har inte med det att göra. Om du upplever att hon inte har med det att göra, så har hon inte med det att göra. Dagen efter ska vi lämna in den här lappen till fröken. Nu är det ju lite jobbigt, även för mig. Jag är ju också någonstans i botten fröken. Duktig flicka, alltid gjort läxan, alltid gjort det fröken har sagt. Här kommer jag, uppmuntrat mitt barn till civil olydnad. Så jag tänker, jag får ta det här lite försiktigt med fröken först, så hon förstår. Så jag bara, du förstår, Aron har väldigt mycket integritet. Han tycker att det är väldigt jobbigt och han tycker inte du har med det här att göra. Han tycker dessutom att du frågar alldeles för personliga saker. Och så tittar hon på mig och så säger han så här, ja men det har han ju rätt i. Det är klart att han inte behöver berätta det för mig. Och sen är hon nöjd med att han har fyllt i lappen med att det har du inte med att göra. Och så tar hon emot den som alla andra. Inför den här presentationen så frågar jag Aron så här, men du Aron, är det okej med dig om jag tar och berättar det på internetdagarna? För massor med främmande människor.
Du vet den där lappen, för jag har först mejlat hans fröken och frågat ifall jag kan få ett exemplar av den där lappen. Och hon kan inte hitta den. Och så frågar jag honom ifall han har fått med sig den. Och sen så här, den där jädra jobbiga lappen. Och så blir han gnida på sig igen. Liksom så här, och tycker, åh fy fas, jag kan prata inte om det där mamma. Och så säger jag så här, men jag tänkte prata om det. Jag tänkte ta det som ett exempel på hur man hanterar integritet i skolan. Är det okej med dig? Då säger jag, ska det sändas på tv? Jag bara, nej, det ska inte sändas på tv. Men det ska sändas på internet. Då blir jag känd, säger jag. Det är det här, jag tycker den här anekdoten på många sätt illustrerar hur och hur svårt det är med integritet. Integritet är någonting som vi många gånger, och som lärare eller som föräldrar och kanske som barn, många gånger bara liksom nonchalerar. För det är så otroligt svårt att hantera. Därför att det är så olika. Vi vet inte vad ens personliga integritet och vad gränserna för en viss person går och vad gränserna går för någon annan. Vi har ingen aning. Vi har föreställningar och det finns en lagstiftning som pratar om känsliga personuppgifter och ofarliga. Men det vet vi egentligen ingenting om. Och det gör att det är svårt att hantera integritetsfrågor. Och det är ganska lätt att nonchalera dem. Integritet, vad är det då? Ja, i den här filmen så försöker vi, eller jag försöker ge en definition av vad integritet är. Det handlar om någon form av rätt att få ha hemligheter. Det är min rätt att få känna ifall jag vill berätta för er ifall jag sover med ett gosedjur eller inte. Och det kommer att påverka ert sätt att se på mig om ni vet att jag sover med gosedjur eller inte. Det är alltså en rätt, och vi har en rätt att bestämma och få ha hemligheter. Men vi har också rätten att få ha en privat sfär. Och vi använder integriteten och integritetsbegreppet eller integritetskänslan för att skapa ett jag. Det är det som blir vår personlighet. När vi tittar på Aaron så är det ju så att han väljer ju att inte berätta vissa saker. Därför att han vet vilken roll han har i förhållande till den här gruppen. I den här situationen. Han vet att om han lämnar ut privat information till fröken så kan den komma att användas emot honom. Och det vill han inte. Den kan också komma att användas emot honom utav hans kompisar. Han kan utsättas för en generande situation där alla skrattar åt att han gillar just det laget. Eller att han tycker om den där musiken. Och det vill han inte bli utsatt för. Vi har rätt att få bestämma vem som vet vad, och det är det vi använder vår integritet till. Det är precis som Rebecca McKinnon sa i morse, att det är en otroligt viktig del av demokratin. Att vi har en rätt att bestämma vad vi tycker är hemligt och vad vi tycker är personligt och vad vi är för personer. Det är också det som är den stora utmaningen, i alla fall utifrån mitt perspektiv när det kommer till integritet. Integritet är en viktig del av det demokratiska samhället. Det är en viktig del av vilka vi är som självständiga individer i en demokrati. Och det ser man också när man tittar på läroplanen. Där det integritetsbegreppet finns definierat i de grundläggande värdena. Skolan ska främja för att varje enskild elev får uppnå, eller om man respekterar den personliga integriteten. Det står alldeles snart. Men det är ju jättesvårt. Det är svårt i det fysiska rummet. Och vi lär oss, precis som jag säger i den här filmen, vi lär oss hantera integritetsproblematik genom att vi upptäcker vilka det är som skvallrar på oss. Och så slutar vi berätta saker för dem. Eller så testar vi ifall de är sådana att de verkligen skvallrar på oss. Och sen så när vi upptäcker att de gör det så slutar vi berätta hemligheter för dem. De flesta av oss i alla fall. Det är otroligt situationsberoende också. Så att, och vi vet heller inte hur olika människors integritet ser ut. Vi vet att det finns vissa situationer som det är helt okej att stå hur nära som helst en annan person. I tunnelbanan till exempel. Men andra tillfällen så är det inte okej. Jag hade en kollega på det jobbet som där jag jobbade som lärare. Hon hade väldigt stor personlig sfär. Och jag är lite lomhörd. Eller jag har väldigt svårt. Jag vet inte om jag hör dåligt eller om hon pratade dåligt. Jag brukar säga att det är mig det är fel på. Jag hör väldigt dåligt. Så när jag skulle försöka höra vad hon sa, för hon pratade lite sluddrigt, så tog jag alltid ett steg närmare. Och så upptäckte jag att hon tog ett steg bakåt.
Och så där fortsatte det liksom. Så vi hade någon sorts dans för oss alltid när vi pratade. Jag tog ett steg närmare och hon tog ett steg bakåt. Och till slut förstod jag att hon ville inte att jag skulle stå så nära. Hon kanske inte ville att jag skulle höra, men jag tror att det hade med hennes integritet att göra. Och jag tror inte att hon har något problem med att hennes man sitter nära henne i soffan. Det är också kulturellt beroende. Det här är också en diskussion när det kommer till integritet, att det är ett västerländskt påfund som bara har uppfunnits av oss på 1900-talet. Det finns ingenting som är universellt i integritetsbegreppet. Det finns ingenting som man kan bevisa att alla kulturer eller alla människor har det. Men det vi kan se är att det finns längre tillbaka i traditionen. Och det finns även bland naturfolk som lever i helt öppna, för oss helt oprivata sfärer. Att man skapar privata rum eller utrymmen som man upplever som privata. Jag hade det lätt. Jag hade det så otroligt lätt. När jag växte upp så var integritet enkelt. Jag skulle kunna säga att jag lärde mig hur man skulle hantera integritet när jag på gymnasiet stötte på Havamal. Ni vet den här isländska dikten från 1300-talet, nej 1100-tal kanske, 900-tal kanske därifrån. Någonstans tidigt medeltid i alla fall. Där finns det en levnadsregel som säger: anförtro dig till en, inte till två. Världen vet vad tre vet. Det var för mig ganska sant. Och det var liksom en sanning. Jag visste att jag anförtror mig åt en. Och sen ifall det visar sig att den inte är att lita på, så slutar jag anförtro mig åt en. Anförtror jag mig åt två, så vet den mer. Och så vidare, så vet till slut alla allt. Idag är det inte riktigt lika enkelt. Idag finns ju internet. Och internet gör att integritet och det som vi känner till från det fysiska rummet och det som vi har lärt oss med att hantera integritetsfrågor eller vår privata sfär ser lite annorlunda ut beroende på hur internet fungerar och hur internet är konstruerat. Jag tror att vi måste förstå lite av tekniken. Det som Edward sa att han helst inte ville prata om. Jag vill helst inte heller prata så mycket om teknik. Men jag tror att vi måste förstå att tekniken påverkar integritetsbegreppet och hur vi förhåller oss till integritet. Hur fungerar då internet? Ja, jag har inte tänkt att göra någon. Jag är inte tekniker. Långt ifrån. Jag tänkte göra några enkla nedslag. Det som skiljer internet från, eller man ska säga så här, vad som skiljer människor ifrån maskiner, det är att människor tycks ha ett begränsat minne. De tycks kunna glömma bort. Jag trodde aldrig att jag skulle kunna tillhöra den kategorin människor som glömde saker. Men så fick jag tre barn och så helt plötsligt kom jag inte ihåg någonting. Och så blev jag som min mamma. Mina barn är fortfarande som jag. De kommer alltså ihåg allting som jag har sagt. Och de kanske är lite mer som internet. Internet eller maskiner. De behöver inte liksom trycka på. De har inte begränsat med utrymme. Med minne. De minns. De minns mycket längre än vad vi gör. De glömmer inte bort på det sättet som vi glömmer. Och när internet funkar också så att när jag publicerar någon, säger att jag publicerar en text på min blogg, så lagrar ju den texten på en webbserver. Det vill säga att det finns ett externt minne jag lägger den på. Men i och med att jag låter Google till exempel indexera den, så blir det också en cached sida hos Google. Och sen så kanske någon användare hänvisar till den och pingar till den, och helt plötsligt så lagras det en del av min text där. Och sen lagras den på andra webbservrar och speglas. Och helt plötsligt så finns det inte bara en kopia av det jag sa, eller tänkte, eller tyckte. Utan det finns väldigt många. Och det var ju det där, vad en berätt anförtro, vad sa Havamal, jag måste nästan gå tillbaka. Vad har sa, anförtro dig till en, inte till två. Världen vet vad tre vet. Lite annorlunda än hur vi människor funkar. Dessutom så är internet... Jag har inga känslor. Det där försöker vi hela tiden jobba med i förhållande till det digitala uttrycket. Det är därför vi har såna emojis, vi har smileys. Vi vill lägga till känslorna, för vi behöver känslor för att kunna veta och kunna tolka. Men den är helt okänslig. Och information som jag delar
är också okänslig. Och det gör att du lämnas till din tolkning och din förståelse utav den information som finns där. Och det är inte säkert att den tolkning som du har stämmer överens med det budskap som jag faktiskt ville sända. Och sen det fantastiska, Kristina. Det är ju möjligheterna till masskommunikation. Det vill säga, vi har möjligheten att kommunicera med många samtidigt. På en gång. Det är kanske inte det man har tänkt sig när man ligger på stranden i Visby och fotograferar en stormtrooper. Men internet ger oss den möjligheten. Att kommunicera inte bara med en, utan med många. Och det är heller inte säkert att jag vet när jag kommunicerar med en att jag kommunicerar samtidigt med många. Eller den väljer kanske att kommunicera det som, till många. Vi vet väldigt lite om hur det som vi lagrar eller det vi informerar om kommer att tolkas. Det vi tänkte oss som någonting ganska enkelt. Jag tror att Edvard Unskar, när han skrev den här statusuppdateringen på Facebook, tänkte att det var ganska enkelt. Det var ett lysande exempel på den politik som han står för. Tycker invandrare och invandrarföretag är otroliga. Någon idiot hade i natt gjort lite större behov i vårt trapphus och lagt sin halsduk där. Jag ringde vårt städbolag som drivs av invandrare som på en halvtimme skickade över en ryska och som städade och sanerade trappen. Det är arbetslinjen det. På en halvtimme, en söndag, får fram en duktig städerska som gör ett fantastiskt jobb. Det är en helt harmlös statusuppdatering. På Facebook. Men den ledde till masskommunikation. Det var inte bara en uppdatering för hans vänner eller politiska som delade hans politiska upplevelse eller hans beskrivning av verkligheten. Ni kommer ihåg vad som hände med er. Ni kommer kanske ihåg vad som hände, vad resultatet blev av Unskar-affären och att han fick avsluta sitt jobb som presssekreterare för Moderaterna. Det vill säga hur det tänkt. Nej, jag tror inte alls han tänkte att det skulle bli sånt rabalder, men det blev det. Och det här är harmlöst. Det var igår. Idag, det här är en bild utav mitt skrivbord. Det är inte jag som har delat den här bilden. Utan det är en vän som har väldigt mycket personlig integritet. Och han är nog ganska medveten om att jag också har väldigt hög personlig integritet. Den kan upplevas som helt harmlös. Alla som jobbar med mig vet att man pratar inte med Kristina om hennes skrivbord. Än mindre fotograferar man det och lägger ut det på internet. Det här är för mig liksom integritets. Men det är ju ingenting som ni vet. Det är ju ett offentligt rum. Det är en arbetsplats. Det är ett skrivbord, harmlöst. Vad är det då? Föreställ, är det väl inget märkvärdigt? En suddig bild på en stormtrooper och en Darth Vader och en hand. Och en kaffekopp och så lite annat. Imorgon. Vi vet inte hur den information vi delar idag kommer användas för och emot oss imorgon. Internet gör integritetsfrågan mer komplicerad och svår att hantera. Till det kommer de sociala medierna och de regler och villkor som finns i dem. Det fantastiska med sociala medier är ju att vi kan umgås och hänga där. Och att vi kan socialisera och vara med våra vänner. Men deras affärsidé är väldigt enkel. Den bygger på våran information. Ju mer information man får om er eller oss, ju större, mer kan man rikta annonser, ju bättre blir affärsidén, ju mer pengar kan man tjäna. Det kallas big data eller data mining. Och det vill säga man gör profileringar på personerna eller på oss som använder sociala medier. Och man ska också vara medveten om att det var inte från början så att defaultläget i Facebook var helt öppet. Idag är defaultläget helt öppet. Och det är i många sociala medier. Och det ska man vara medveten om och fundera kring. Och då tänker man, ja men det där vet jag ju om. Precis som i filmen, jag är så medveten om att Facebook är öppet. Jag är så medveten att jag har till och med valt
att inte dela information om ifall jag lever i ett äktenskap eller inte. För jag tycker inte Facebook har med det att göra. Men, den var inte den jag tänkte mig jag skulle få. Men istället så får jag Facebook-annonser riktade till mig om att jag börjar söka efter en ny partner. Och det beror på att jag inte har delat information ifall jag är gift eller inte. Och vad ska jag göra? Hur jag än förhåller mig? Om jag inte talar om att jag blir kränkt av de här annonserna, ja, då fortsätter de ju dela dem. Då tror de att jag behöver dem. Eller ska jag tala om att jag är gift? Eller ska jag tala om att jag inte vill ha dem? Hur jag än gör så blir det ju en del av den profileringen av vem jag är som användare. På Facebook är vi också våra vänners vi är våra vänners annonspelare. Det här är också en del av det spännande med Facebook. Nu använder jag Facebook som exempel. Det är inte alls bara Facebook som fungerar så här. Men Facebook har kommit längst i det här användandet. På Facebook är det så att de sidor som du har gillat eller de tävlingar som du deltar i, de delas i ditt namn även på andras sidor. Det här är en av mina vänner som deltar i en tävling om en Samsung-tvättmaskin. Och delade det som en statusuppdatering. Man ser det inte. Det är bara andra som ser det. Du vet inte. Det är bara andra som vet det. Jag har vänner som aldrig uppdaterar Facebook-statusen överhuvudtaget. Tills jag ser att de har gillat någon page, musiksida eller något annat. Och helt plötsligt så har de gjort ett inlägg. Fast det är inte de som har gjort det. Det är någon annan som har gjort det i deras namn. I sociala medier finns det en transparens men samtidigt en brist på transparens. Vi vet inte riktigt hur och när och var vår information används. Och vi tänker inte efter. Och vi kan inte förvänta oss att eleverna tänker efter. Integritet är svårt att hantera och det är lätt att nonchalera. Och i diskussionen kring integritet så pratar man väldigt polariserat om att det finns ett behov av integritet på andra sidan. Och sen så och vi som hävdar integritet säger att det är risk för övervakning. Medan den andra sidan säger having two identities for yourself is an example of lack of integrity. Är det verkligen det? Är det inte så att vi behöver skiftningar av våra jag för att kunna vara människor? Eller är det sant det där, jag har ändå inget att dölja så det spelar ingen roll om du läser allt. Är det verkligen så? För mig är det inte så. Men jag kanske är ett utdöende släkte. Och ifall vi inte har något att dölja och alla ska övervaka oss, betyder det att vi alla är potentiella terrorister? Potentiella brottslingar? Så även skolbarnen. Det är därför vi ska övervaka dem. Eller har jag rätt att vara fri? Och kan jag vara fri på internet? Jag undrar ofta vad vi får för samhälle när vi alla är övervakade. Medvetet och omedvetet av lillebror och storebror i alla sammanhang. Vad får vi för samhälle då? Vem litar vi på då? Vem är våra vänner och vilka vill oss gott och vilka vill oss ont? Och vad använder de den informationen om oss till? Vem kan man egentligen lita på? Vilken roll får då skolan? För det är ändå därför vi är här, för vi pratar om skolans uppgift. Vad är skolans uppgift? I läroplanen står det så fantastiskt fint kring de grundläggande kraven eller grundläggande värdena, att skolan ska värna det människolivets okränkbarhet, individens frihet och integritet, alla människors lika värde, jämställdhet mellan kvinnor och män samt solidaritet med svaga och utsatta är de värden som skolan ska gestalta och förmedla. Hur arbetar då skolan med internet? Vi har gjort en film. Hej. Den kommer Mitt namn är Kristina Alexandersson och jag är chef för internet i skolan på .se. .se är stiftelsen för internetinfrastruktur som ansvarar för driften av toppdomänerna .se och .nu.
Det innebär att vi ser till så att du kan komma till adresser som slutar på .se eller .nu på internet. Vi på .se arbetar också för att utveckla internetanvändandet i Sverige. Och det gör vi på många olika sätt. Bland annat genom att vi varje år gör en stor undersökning som heter Svenskarna och internet. Och då frågar vi de svenska internetanvändarna om internet. Hur de kopplar upp sig, var, när och vad de gör på internet. I samband med den här undersökningen frågar vi också de unga internetanvändarna. De i åldern 12-19 år. De som går i skolan. Hur, var och när de använder internet. I den här filmen vill vi berätta lite mer om eleverna och internet. När vi frågar barn och unga som går i skolan om hur viktigt internet är så säger 68% av eleverna i mellanstadieåldern att internet är viktigt eller mycket viktigt för vardagslivet. 51% av eleverna i mellanstadieåldern säger att internet är viktigt för studierna. I och med att eleverna blir äldre så blir internet också viktigare. 78% av eleverna på högstadiet säger att internet är viktigt för vardagslivet. 71% av dem säger att internet är viktigt för skolarbetet. I gymnasiet är det 85% av eleverna som upplever att internet är viktigt för vardagslivet. Medan 92% säger att det är viktigt eller mycket viktigt med internet för studierna. På gymnasiet blir alltså internet viktigare för studierna än för vardagslivet. I vardagen använder barn och ungdomar internet för att kommunicera och för att koppla upp sig på sociala nätverk. De populäraste aktiviteterna är att konsumera videoklipp, koppla upp sig på sociala nätverk, skicka sms, lyssna på musik och spela spel. I skolan används internet främst för informationssökning. Det framgår både i Svenskarna och internet, men även i Skolverkets undersökning IT-användning och IT-kompetens i skolan, där elever uppger att de vanligaste aktiviteterna när de använder datorer i skolan är för att söka information. När vi frågar elever säger 60% av mellanstadieeleverna att de använder internet för att skaffa information regelbundet, det vill säga minst en gång i veckan eller oftare till skolarbetet. 72% av högstadieeleverna säger att de använder internet regelbundet för att söka efter information för skolan. 85% av gymnasieeleverna använder internet regelbundet minst en gång i veckan eller oftare för att söka information för skolarbete. Det framgår dock inte när vi frågar eleverna om de använder internet i skolan eller hemma. När vi frågar eleverna så upplever de att de också är mycket kunniga i användandet av datorer. 91% av eleverna i mellanstadiet anser sig vara mycket kunniga i att använda datorer. 87% av eleverna på högstadiet och 90% av de som studerar på gymnasiet anser att de är mycket kunniga eller kunniga i användandet av datorer. Internet är viktigt för elever och elever tycker att de är kunniga i att använda datorer. Men, och vi ser också att internet används mer och mer regelbundet i skolan och för skolrelaterade uppgifter. I synnerhet när eleverna blir äldre, och därför blir det lite märkligt när vi frågar elever om de i skolan har pratat om hur de ska handskas med information som de hittar på internet. Och svarar nämligen 27% av mellanstadieeleverna att de aldrig har gjort det. 21% av högstadieeleverna och 27% av gymnasieeleverna har aldrig pratat om hur de ska kunna avgöra om informationen som de tar del av på internet är sann eller falsk. Skolverket visar i sin rapport IT-användning och IT-kompetens liknande siffror. 31% av eleverna på högstadiet säger att de inte fått lära sig källkritik. Och det är hela 17% av gymnasieeleverna som säger att de aldrig har fått lära sig källkritik i skolan. I Skolverkets undersökning så har de också bett eleverna bedöma sina kunskaper i att hantera och värdera information som de hittar på internet. Och då säger 63% av eleverna på högstadiet att de har goda eller mycket goda kunskaper i källkritik. På gymnasiet är det 71% av eleverna som upplever att de har goda eller mycket goda kunskaper i källkritik. Det innebär alltså att 37% av eleverna på högstadiet upplever sig inte ha goda eller mycket goda kunskaper i källkritik. Och 29% av eleverna på gymnasiet upplever att de inte heller har goda kunskaper i källkritik.
Det känns märkligt. För det vi ser i vår undersökning Svenskan och internet är att internet används för informationssökning av elever i skolan. Och att internet är viktigt för att lösa skolrelaterade uppgifter. Men samtidigt så säger eleverna att de har bristfälliga kunskaper i att värdera informationen och kunna ta ställning till ifall den är sann eller falsk. Och de frågor man kan ställa sig är: när, var och hur ska elever eller unga svenskar då få lära sig hur information på internet skapas, hur den får användas eller hur den ska värderas? Om du skulle vilja veta mer om hur elever använder internet, du kanske vill veta hur många timmar som internet används av elever i skolan och i hemmet, eller du kanske vill veta hur många elever som har tillgång till en smart mobiltelefon, ja, då rekommenderar jag att du laddar ner och eller läser vår nya rapport Eleverna på internet och rapporten Svenskarna och internet. De finns tillgängliga på www.internetstatistik.se och på www.webbstjärnan.se. Det där är inte riktigt sant. Svenskan och internet finns tillgänglig. Den andra rapporten kommer först den 4 december. Det finns bara en liten teaser. Det här är en teaser. Den här filmen finns inte heller tillgänglig någon annanstans än på livesändningen och kommer ligga på YouTube som en del av den här livesändningen. Men alltihopa kommer släppas den 4 december. När det kommer till integritetsfrågor, och jag önskar att jag hade kopplat på integritetsaspekten för den här föreläsningen, men nu får jag göra det i person. Det är också viktigt att diskutera vilken information man lämnar ifrån sig och hur den kommer att användas, samt vilka tjänster som används och varför, det som Edvard var inne på. Vad innebär de här valen av tjänster för elevers integritet? Hur ska de hantera sin integritet och de effekter som blir av att de använder de här tjänsterna i skolarbetet? Jag har berättat om jag och Facebook-annonserna. Så här ser det ut. 49-årig ser ut som 29-åring. Jag behöver också bli yngre. När det kommer till Google så har jag alltid undrat varför Google lägger annonser om att jag borde vara så intresserad av Star Wars. Jag har aldrig riktigt förstått. Jag har aldrig sökt efter Star Wars. Jag är inte speciellt intresserad av Star Wars. Jag fotograferar Star Wars. Men Google vet. I sociala medier och så som sociala medier fungerar så är det ju så att de förstärker också det vi redan har sett, det vi redan har tagit del av. En del av det kallas filterbubblan, och det betyder att den information som vi har sökt på kommer vi att bejakas och få mer information av. Här har ju skolan en jätteviktig funktion att berätta kring hur det här fungerar. Jag tror att det är viktigt att fundera på ifall man kan vara fri på internet, om man har rätt att vara fri och hur skolan ska hantera och stödja elever i den uppgiften. Vilken är föräldrarnas roll? Vilka är föräldrarnas uppgift? Jag brukar berätta om Aron som en frukostberättelse. Mamma, vet du vad jag gjorde igår? Nej, säger vi. Vad gjorde du då? Jo, jag googlade mig själv. Ja, säger jag. Hittar du något då? Jag hittar en massa bilder på dig. Och så säger jag så här, jaha, hittar du ingenting? Nej, det var bara bilder på dig hela tiden. Varför är det så? Ja, säger jag, och han vet att jag fotograferar. Det här är en bild på Aron, den ligger på internet. Och han vet att han finns på internet. Varför hittar inga bilder på mig, säger han. Ja, säger jag, det är för att jag vill värna din integritet. Jag har inte talat om för Google att den här pojken heter Aron Alexandersson. Därför hittar du bara bilder på mig. För jag pratar om det ibland i mina powerpoints. Och då finns det bilder som det står Aron Alexandersson på. Och då är det bilder på mig. Som det är en bild han har tagit för övrigt. Åldersgränser. Jag tror att vi som föräldrar har en viktig roll i förhållande till att stödja skolans arbete i att förhålla sig till åldersgränser. Det finns åldersgränser utav skäl. Och jag är helt övertygad om att man har tänkt igenom dem. Hur gör vi på .se? Hur tänker vi kring webbstjärnan? Ja, vi arrangerar ju skoltävlingen Webbstjärnan varje år. Det är en tanke bakom den är att få elever att göra skolarbete på nätet. Vi tror ju på internet. Man skulle kunna säga att vi lever, andas och älskar internet i skolan.
Elever ska kunna göra skolarbete utan att ingå avtal med tredje part. Det har varit vår tanke. Man ska kunna publicera och lära sig publicera och skapa information på nätet utan att behöva som elev ingå avtal med tredje part. Det är också det som jag tror att man vill göra med de här Google Apps när kommunerna ingår de avtalen. Det är liksom det som är tanken. Man vill skydda eleverna. För vi hanterar inte på något sätt, någonsin elevers personuppgifter. Vi hanterar vuxnas personuppgifter och vi ingår avtal med vuxna, men vi hanterar inte personuppgifter för elever. Vi stöttar lärare i deras arbete för att göra skolarbete på internet tillsammans med sina elever på skolans villkor. Och det betyder att vi egentligen inte värderar hur ni gör det. Det kan vara anonymt. Det kan vara lösenordsskyddat, det kan vara helt öppet. Man väljer själv. Men vi stöttar också så tillvida att vi försöker skapa material som den filmen som vi hade. Vi har också gjort en lärarhandledning som kommer till. För att sammanfatta, hur ska skolan hantera integritetsfrågorna? Jag önskar jag hade ett enkelt svar. Det enkla svaret kanske är att stoppa huvudet i sanden. Säga, jag har inget att dölja så det spelar ingen som helst roll. Jag tror inte det. Jag tror att man måste ge sig hän de här svåra frågorna. Och jag tror att det är frågor som väcker spännande diskussioner och som gör att skolan växer i sin roll. Och kan använda internet mer fullt ut. Jag tror att man måste hantera internet. Vi måste tänka att barnen var nyfödda idag. Imorgon är de 13. I 43 övermorgon, 63 en dag efter och allt under hela deras liv kommer internet vara en självklar del. Och då måste vi ställa frågan, vad kan vi begära att elever ska dela med sig av? Den frågan måste vägleda oss i ett arbete med internet i skolan, tror jag. Vad kan vi begära att elever ska lämna ut? Och inte lämna ut. Och hur resonerar vi kring det? Och hur förhåller vi oss till elevers olika behov av privatsfär? Vilket skolarbete ska hamna på internet och vilket skolarbete ska inte hamna på internet? Vad ska de dela? Och med vem? Inte bara med vem, kanske faktiskt med vilka. Det kanske inte är så att man kan dela med bara en på internet. Man kanske alltid delar med vilka. Och på vilka villkor. Och ifall vi inte vet vad villkoren är så behöver vi ta reda på det. Hur ska det här delandet ske? Inte bara hur tar vi reda på villkoren, hur gör vi det på bästa möjliga sätt så att vi hanterar att de här barnen ska leva med det här skolarbetet från det de är 7 år tills det de har slutat leva och efter det. För det är ett ansvar som vi faktiskt tar på oss. Det är stort. Var ska man publicera det? När? Och med vilka tjänster? När passar vilken tjänst? Och varför? Alla de här frågorna tror jag man måste ta ställning till. Vi på .se, och där är jag innerligt nära mitt hjärta. Vi tror att man behöver kunskaper om internet för att kunna hantera internet. Men vi tror att man ju lär sig internet genom att använda internet. Inte genom att stänga dörren och säga nej, internet är farligt. Vi använder inte det för att det funkar ju inte som vi människor. Och här kan vi inte ha någon integritet. Ja, men då får vi hantera det då. Och då får vi hantera det utifrån den sanningen. Vi har inte bara film. Idag har vi också publicerat ett stödmaterial. Lärarhandledningar för lärare i alla stadier. Från årskurs 1 till 3, från årskurs 4 till 6, 7 till 9 och för gymnasiet. Som är en diskussionsunderlag kring integritetsfrågor på internet. Det är fritt att ladda ner
Och det är också fritt att bearbeta, göra om, för det är tillgängligt under Creative Commons. Tack. Några frågor på det? Jag känner jag drog en sorti över detta. Ja. Lärarhandledningen. Therese, kan du twittra ut den? Den ligger under webbstjärnan.se. Hur gör man webb? Och så ligger lite längre ner lärarhandledning kring integritet. Så den ligger på vår webbplats och den kommer ut på Twitter. Och vi lovar att lägga ut den på Facebook. En länk i alla fall. Alldeles tillgänglig att ladda ner.